Her av Vaxbo er der store konsertsjonen av sommerfestivalen, og den store paddelen han vi er bare klare når vi utgjør, og alt det som skal til for at det her var der store konsertsjonen, og fra Vestergaard Dam, og så gang vi er klare til paddelen. Jo, det gang faktisk ordentlig godt. Vi, som du sier, så er vi er klare. Vi tar finnes ikke alt de største tingene opp. Der får jeg siste hånd av Jås, og vi kjører meg akkurat løtene. Og ja, vi tar lyst til musikk i alle morgen, hun og hun. Og det krever sin der. Det er den største paddelen vi nekkene har haft. Og så vi är väldigt spända på det, att kunna ge öllarna ett visslig gott upplevelse. Och det är den öla fysiskt stora paddeln, men hur ser vi ut ur ljusjösen i tävlingen dimensionerat till den där paddeln? Ja, det är det så helt säkert. Och grundlandet är så stor, det är Rasmus Sebak här, en kämpeproduktion vi. Och det kommer att se öliga gott ut. Och det kräver en stor paddel till att husen har stor produktion. Om vi skulle samarbeta hända paddeln, vi är paddlar att tilltäckna färgen, alltså är den next story i lag och se det här? Ja, till omgången är en så stor paddlar i färgen för. Så det är det så helt säkert. Och det är så fack ofta spänt på oss nu för det gör väl? Det är för att jag har knäsande gott. Vi är ju själva ordentligt spänt. Tack för idag. Tack så mycket.